Det första jag gör, det är att lära känna verksamheten. Medarbetare, förtroendevalda, ge mig ut i landet och träffar våra regioner och våra medlemsföretag för att helt enkelt få ett grepp om vad är det som är viktigt för våra medlemmar, vad är det som pågår just nu i verksamheten och vad finns det för någonting som vi skulle kunna utveckla vidare. Men jag ser mig själv som en lagledare. LRF är ju en stor och bred och väldigt duktig organisation med både många medarbetare och många förtroendevalda. Det är många som har uppdraget att se till att skapa bra förutsättningar för företagen i det gröna näringslivet. Och mitt uppdrag är ju att leda det här laget och se till att vi gör det på bästa sätt. Men jag tycker LRF har varit en otroligt framgångsrik och duktig organisation på att sätta det gröna näringslivet på kartan och också förbättra villkoren för företagen i den gröna näringen. Men vår uppgift är kanske ännu större framöver. Vi ser att vi behöver ställa om till ett mer klimatsmart samhälle, till ett mer hållbart samhälle. Vi vet att vi behöver se till att vi i vårt land har tillgång till sunda och säkra livsmedel och skogsråvara av bra kvalitet. Allt det här behövs ju ännu mer i framtiden när vi ska fasa ut kol och olja och se till att ställa om till ett mer hållbart samhälle. Och vårt uppdrag som intresse- och företagarorganisation för de gröna näringarna, det är att se till att det här blir möjligt. Ja, men det är ju viktigt därför att var och en så är det svårt för våra medlemsföretag att göra sin röst hörd. Som den enskilde bonden eller den enskilde skogsbrukaren så kan det vara svårt att få träffa en kommunalpolitiker eller en riksdagsledamot eller ännu mer en minister. När vi går tillsammans i en stor och bred organisation som LRF så blir ju var och ens röst mycket, mycket starkare och tillsammans kan vi påverka mer. Och det är helt enkelt grundidén med LRF. Genom att samla många som vill åt samma håll så kan vi se till att påverka mer och se till så att vår röst blir hörd när besluten ska fattas.